Kammaren debatterar istället svaret från kultur- och demokratiminister Amanda Lind, Miljöpartiet, på dels interpellation nummer 807 av Viktor Wärnick, Moderaterna, om återöppningen av kulturen och idrotten, dels interpellation 814 av Annika Engblom, Moderaterna, om återöppnandet av arenasporter och större evenemang. Ordet går först till kultur- och demokratiminister. Varsågod. Herr talman, jag får be om ursäkt för feltitulering. Viktor Wärnick har frågat mig om jag kommer att agera för att återöppningen av kulturen och idrotten inte försvåras mer än nödvändigt. Annika Engblom har frågat mig om jag kommer att utarbeta en mer flexibel plan för återöppnande av arenasporter och större evenemang. Och om så är fallet, när skulle en sådan i tid kunna förväntas presenteras? Och jag har valt att besvara interpellationerna samlat. Covid-19-pandemin har haft stora konsekvenser för kultur- och idrottsområdet. Ett levande kulturliv och en stark idrottsrörelse är oerhört viktiga för vår gemensamma välfärd och enskilda människors livssituation. Regeringen har därför vidtagit flera åtgärder för dessa sektorers överlevnad och möjlighet till återstart. Regeringen har tidigare tillfört särskilda krisstöd till kultur- och idrottsområdet utöver de generella stöden för jobb och företagande. Nyligen aviserade regeringen att ytterligare kris- och stimulansstöd kommer att tillföras kultur- och idrottsområdet. För att underlätta planeringen av evenemang kommer även ett särskilt evenemangsstöd att införas. Och stödet är en av de åtgärder regeringen avser att vidta i enlighet med riksdagens tillkännagivande om att regeringen skyndsamt bör återkomma till riksdagen med förslag om ett garantistöd till kultur och idrott. Den 27 maj presenterade regeringen sin plan i 5 steg för anpassning och avveckling av de restriktioner som tagits fram med anledning av covid-19-pandemin. Den 1 juni genomfördes det första steget, då bland annat nya deltagartak för allmänna sammankomster och offentliga tillställningar trädde i kraft. Steg 2, som beräknas träda i kraft omkring 1 juli, innebär bland annat ytterligare höjda deltagartak för allmänna sammankomster och offentliga tillställningar samt höjda deltagartak för privata sammankomster. Steget innebär att upp till 3000 deltagare tillåts vid utomhusarrangemang där deltagarna anvisats sitt plats. Regeringen har även gett Folkhälsomyndigheten i uppdrag att bedöma bland annat om större evenemang kan genomföras på ett smittsäkert sätt med stöd av till exempel sektionering, testning eller vaccinationsbevis. Regeringen avser att återkomma i mitten av juni med ett ställningstagande om det även ska införas en möjlighet att använda vaccinationsbevis eller liknande för vissa allmänna sammankomster och offentliga tillställningar under en begränsad period. För att avgöra om det är möjligt att gå vidare till nästa steg och införa ytterligare lättnader kommer en samlad bedömning göras utifrån indikatorer som Folkhälsomyndigheten tagit fram. Det handlar om smittspridning, belastning på sjukvården samt vaccinationsgrad i hela befolkningen. Herr talman, vi har under hela krisen varit tydliga med att grundlagsfästa fri- och rättigheter inte ska begränsas längre än nödvändigt och att åtgärder enligt pandemilagen ska vara proportionerliga och inte i onödan får begränsa verksamheter som kan genomföras på ett från smittskyddssynpunkt säkert sätt. Regeringen följer utvecklingen löpande och har också en tät dialog med berörda aktörer inom kultursektorn och idrottsrörelsen. Tack. Tack. Även Magnus Stewart, Moderaterna, har anslutit sig till debatten. Ordet går nu till interpellanten Viktor Wärnick, Moderaterna. Varsågod. Herr talman, jag får inleda med att tacka kulturministern för svaret på Annika Engbloms och min respektive interpellation. Och som kulturministern nu säkert märkt så finns ett stort engagemang hos oss moderater vad gäller ett smittsäkert och effektivt återöppnande av kulturen och idrotten. Och det engagemanget delas, vill jag säga, av kultur- och idrottsbranschen där stor kompetens också finns för att det ska bli fallet. Vi längtar ju alla efter konserterna, biobesöken, föreställningarna och matcherna, bara för att nämna några saker som fått sättas på vänt under det senaste året. Och kulturen och idrotten har levt med oklara, långsamma och hattiga besked i över ett års tid. Ett exempel är teater- och underhållningsbranschen som haft en omöjlig uppgift i att försöka planera någon verksamhet. Många har där stått utan inkomst under lång tid och ett helt ekosystem av kulturskapare och företagare håller på att trasas sönder. Och ett annat exempel är elitidrotten som i praktiken fått utestänga sin publik helt och hållet och därmed mist stora delar av sina inkomster. Herr talman, nu ser vi förhoppningsvis början på slutet av denna pandemi som förstört så mycket för så många. Och nu behövs också en klok och balanserad återöppning av samhället i allmänhet, men för kulturen och idrotten i synnerhet.
Regeringen har inlett det första steget i det successiva återöppnandet av kulturen. Och jag vill säga att jag tycker att det är en klok ordning att gå fram med successiva lättnader av restriktionerna med beaktandet av hur smittläget utvecklas. Och sen den 1 juni, som vi vet, gäller exempelvis att maxantalet för sittande inomhuspublik är 50 personer och 500 personer för utomhuspublik. Men publiktaket är oaktat storlek på lokal, arena och så vidare, vilket har mött rimlig kritik av såväl biograferna som elitfotbollen och andra. Och ett talande exempel tycker jag det är Friends Arena, som normalt har en kapacitet på 50 000 i publiken under en fotbollsmatch. Vilket innebär att det nuvarande publiktaket på 500 endast fyller var hundrade stol. Jag tror att så många lediga stolar per person som är på plats i den här kammaren idag finns inte. Här finns 349 platser och några till för statsråden och talmannen, och vi är ju några fler. Jag tror inte att vi uppfyller var hundrade stol ens här inne. Så att det blir lite märkligt, och det får nog anses väl restriktivt ur smittsynpunkt. Och liknande oönskade effekter kan uppkomma för teater- och underhållningsbranschen, där den stela ordningen istället skulle behöva ersättas med dynamiska bestämmelser. Och branschen vet ju dessutom, som sagt, hur man på ett professionellt sätt skulle kunna hantera publiken på ett smittsäkert vis. Planer för detta har redan i många fall upprättats. Och att regeringen gett Folkhälsomyndigheten i uppdrag att bedöma om större evenemang kan genomföras på ett smittsäkert sätt är att i elfte timmen återigen skjuta saker på obestämd och oviss framtid. Och det behövs bättre tydlighet än så. Och jag skulle vilja veta varför kulturministern tycker att statiska publiktak är rätt metod. Vore det inte rimligare med regler som siktar in sig på andel av exempelvis en arenas platser och planera för att successivt höja den andelsgränsen i olika steg under återöppningen? Tack. Tack. Ordet går till den andra interpellanten, Annika Engblom, Moderaterna. Varsågod. Herr talman, jag vill liksom min värderade kollega Viktor Wärnick tacka kultur- och idrottsminister Amanda Lind för svaret på min interpellation om återupprande av arenasporter och större evenemang. Pandemibekämpningen utvecklar sig i allt mer positiv inriktning, vilket är både glädjande och till stor lättnad. Och runt om i Europa så öppnar nu allt fler länder upp, och även Sverige öppnar upp, men i betydligt långsammare takt. Och det är just det här med regeringens långsamhet och senfärdighet jag skulle vilja börja med att uppehålla mig vid, och som också har drabbat kultur- och idrottsministerns ansvarsområde. Redan under våren 2020, det vill säga när pandemin drog igång på allvar, så utarbetades i flera av våra grannländer, Tyskland, Danmark, Holland, strategier för hur ländernas kultur- och idrottsliv skulle kunna påverkas av pandemin. Strategier och planeringar är värt namnet. Jag återkommer till detta. Därför att med mått och steg innehållande just om och utifall beroende på pandemiutvecklingen. Strategier och planeringar utformade i nära och ständig dialog med inblandade parter och företrädare med klara och tydliga spelregler och mått och steg och med stor konsensus som följd. Men herr talman, i Sverige har tyvärr regeringens hantering av pandemins påverkan och också dess påverkan på kultur och idrottsliv präglas av just senfärdighet, otydlighet och ryckighet. Sveriges riksdag har ju vid ett flertal tillfällen fått rycka in och ta initiativ till lagstiftning, då regeringen inte mäktat med detta. Evenemangsstödet har vi nämnt, och ingen har väl under den här tiden heller kunnat undgått ett mullrande kultur- och idrottsliv, frustrerade och samlade krav på besked på vad som gäller. Stöden, absolut, över 6 miljarder, jätteviktigt, och det är väldigt viktigt att vi har kunnat ta fram det här i stor enighet, och det är bra. Men brist på besked kostar också, och det är därför vi idag samlat här försöker ligga på kulturministern på lite tydligare besked.
För, herr talman, var befinner vi oss idag? Jo, till slut, efter 1,5 år av dessa ryckiga besked om olika pandemirestriktioner och vart man ska vända sig, så presenterade då regeringen nyss en plan för ett återupprande. Och den redogörs ju översiktligt av kultur- och idrottsministern i svaret på min och Viktor Wärnicks interpellationer. Men jag måste i ärlighetens namn säga att jag inte blir mycket klokare om ministerns svar inte avseende tydlighet. För fortfarande, herr talman, är stegen i planen väldigt grovhuggna. Särskilt med avseende på arenasporter och större evenemang. Och i synnerhet aktiviteter utomhus. Det är därför jag var extra nyfiken på vad Folkhälsomyndigheten sa i måndags. Där har jag fortfarande inte fått något svar. Fortfarande specificeras smittskyddsåtgärderna i form av tak avseende publikantal istället för till exempel procentregler och anpassningar till de olika arenornas utformning. Detta trots att flera aktörer, till exempel Svensk Elitfotboll, väldigt aktuellt med tanke på vad som startar idag, för att nämna en, Nöjesparkerna för att nämna andra, har agerat proaktivt för att pusha på i regeringens arbete. Och trots att de i samarbete med experter på smittspridning redan under hösten 2020 presenterade arenaspecifika planer med tydligt anpassade regler för publik enligt förebild i flera europeiska länder, bland annat Danmark som jag nämnt tidigare. Men intresset från regeringen att ens överväga de här förslagen har hittills åtminstone varit minst sagt ljumt. Är det dags att ta sig an dessa förslag nu i planerna för ett återupptagande? Tack. Tack. Ordet går till Magnus Stewart, Moderaterna. Varsågod. Herr talman, jag vill vara tydlig med att jag har full förståelse för tidigare fattade beslut om nedstängningar av olika verksamheter. Men nu vill vi se framåt och framför allt så är det alla våra aktörer som vi behöver framtidstro och optimism. Som jag nämnde tidigare så har nöjes- och temaparker drabbats extra hårt under pandemin. Väldigt positivt är nu att de sedan en dryg vecka tillbaka har kunnat börja öppna upp. Om än med ett mycket begränsad skara besökare. Liseberg i Göteborg får ta emot 5 000 besökare på en dag mot normalt 25 000 på en yta som är 17 hektar. Och Gröna Lund får ta emot cirka 3 000 besökare mot normalt 15 000 på en dag på en yta på 3,8 hektar. Bägge de här anläggningarna, om än olika storlek, är väldigt stora till sina ytor. De har planerat nu så att inga spontanbesök får göras utan det är bokningar innan man kan få komma in. Och vi vill väl alla så snart som möjligt se att de här anläggningarna kan få ta emot större antal besökare och framförallt önskar anläggningarna veta mer om framtiden för att kunna planera. Så min fråga till ministern är därför när, och nu pratar jag lite datum, när kommer nästa beslut tas om eventuellt ändrade regler för våra parker? Tack. Tack. Kultur- och demokratiminister Amanda Lind, Miljöpartiet. Ja, tack, herr talman. Och tack för frågorna. Riksdagsledamöterna här får det ju låta som att det är regeringen som har hittat på de här taken, de här siffrorna och vad som skulle kunna ingå i det här första steget. Så är det ju inte. Inte i något av era inlägg tror jag att ni nämnde ordet Folkhälsomyndigheten. Men det vet ju ni precis som jag att de har varit en viktig del i att ta fram det här. Det här första steget som togs 1 juni är ju egentligen inte att betrakta som lättnader, även om det ju blir det för alla de aktörer som nu jublar och faktiskt kan ta emot lite mer publik, allt från biografer till utomhusteatrar och idrottsevenemang. Utan det har ju i grunden handlat om att harmoniera de här reglerna, få till en mer träffsäkerhet kopplat till pandemilagens möjligheter, skilja på verksamhet som är ute och inne, där du sitter och står, att motionslopp och liknande idrottsevenemang får en särskild reglering. Sen har ju vi stämt av från regeringen gentemot Folkhälsomyndigheten veckovis, dagvis ibland, för att utröna när bedömer de att det är lämpligt att vi kan ta det första steget utifrån smittskyddshänseende, situationen i sjukvården och risken för belastning. Nu tog vi det här steget. Det var väldigt viktigt att vi äntligen fick det på plats. Det har jag jobbat länge för.
Det stämmer ju inte som Viktor Wärnick säger att de här taken, de här siffrorna inte alls tar hänsyn till arenans beskaffenhet. Det gör de ju på ett indirekt sätt. Har du en inomhuslokal som enligt reglerna har möjlighet att ta emot nu 50 sittande så krävs det ju ändå att du följer Folkhälsomyndighetens krav på avstånd mellan sittplatser. Det gör att en mindre lokal kanske bara kan ta emot 20. Samma gäller ju utomhusanläggningarna. Så därigenom kommer ju arenans storlek att påverka. När det gäller de stora arenaidrotterna så var ju Folkhälsomyndighetens bud och besked till oss att i det här första steget vill man vänta med att släppa på stora massor publik, även om det naturligtvis finns möjlighet att ta emot fler än 500 på Friends Arena. Det har ni ju själva åskådliggjort och det vet jag att arrangörerna också har en beredskap för. Och det är ju skälet att vi gav Folkhälsomyndigheten nu i uppdrag att också återkomma och titta på, kan det vara möjligt nu i nästa steg, i nivå 2, att ta steg och fatta beslut om att också använda sig av sektionering, där man har möjlighet att separera deltagarna och de som sitter i publiken, att man har helt separata ingångar, att man inte kommer i kontakt med varandra och därmed också kan ta emot lite mer än vad nästa steg innebär. Den här planen för återöppningen av en återstart för Sverige, den innehåller ju 5 stycken steg. Det finns olika indikatorer som följer då ska påvisa när det finns möjlighet att gå in i nästa nivå på restriktionerna. Och jag är ju väldigt glad också att en av de allra första sakerna som planeras att lättas på när vi går in i nivå 2, det är just allmänna sammankomster och offentliga tillställningar. Och det är naturligtvis för att både regeringen och Folkhälsomyndigheten ser att här finns det arrangörer som kan ta ansvar. Man har en väldigt fin och nära dialog nu mellan Folkhälsomyndigheten och olika evenemangsaktörer. Och jag har ju också naturligtvis pratat med dessa väldigt noggrant under pandemin. Det vet ju också riksdagsledamöterna här. Vi har till exempel genom publikrådet diskuterat olika möjligheter och lösningar. Så att utifrån Folkhälsomyndighetens presenterade rapport om hur återöppningen skulle kunna göras har ju regeringen tagit den, bearbetat den. Och jag hoppas naturligtvis att vi ska kunna ta ytterligare steg för att möjliggöra en så snabb och också smittsäker återöppning som möjligt. Och vi kommer att lämna besked om nästa steg så snart som vi har ett besked att lämna där. Tack. Tack. Viktor Wärnick, Moderaterna. Herr talman, regeringen styr riket. Den är ansvarig inför riksdagen. Så lyder en av portalparagraferna i regeringsformen, en av våra grundlagar. 1 kap. 6 § för att vara exakt. Det står alltså inte att det är Folkhälsomyndigheten som styr riket och är ansvarig inför regeringen eller ansvarig inför riksdagen. Utan det är regeringen som styr riket. Det är därför vi ställer frågor här idag till statsrådet. Vi har alltså inte kallat hit Folkhälsomyndighetens generaldirektör för att ställa frågor om de här bitarna. Utan vi ställer frågor till kulturministern. Likväl som att många länder har lyckats med pandemibekämpning på ett betydligt bättre sätt än Sverige har också många länder en mer proaktiv plan för återöppnandet av kulturen och idrotten. Och vi har som nämnts vårt grannland Danmark som på ett mer dynamiskt sätt har öppnat för sport och kulturevenemang för dem med så kallade coronapass. Ett par tusen deltagare får samlas på konserter och teatrar inomhus. Och för högsta ligan i fotbollen, Superligan, finns en särskild modell, Superligamodellen, där exempelvis sittplatser ska vara uppdelade i sektioner med egna in- och utgångar, egna toaletter och kiosker. Och i varje sektion får max 500 åskådare finnas. Man har krav på att bära munskydd när man inte sitter på sin tilldelade plats. Och passets innebörd är alltså att man ska ha ett negativt covid-test som är högst 72 timmar gammalt eller att man är färdigvaccinerad. Vi kan också se till Eurovision-exemplet i Nederländerna för några veckor sedan. Där 3 500 musikfans samlades inomhus. Det kändes ju som en svunnen tid att se på denna fest. Och det gjorde man under smittsäkra förhållanden. Herr talman, kan andra länder så kan också Sverige. Väldigt få har svårt att se och förstå logiken i att många människor fortfarande kan trängas i butiker och på gallerior där maxantalet ska vara relativt och baseras på yta. Men att exempelvis en biosalong inte får anpassa antalet gäster utifrån en andel av sittplatserna. Man kan i det här läget inte skylla på brist på lagstiftning. Långtgående verktyg finns för regeringen och det är bara att agera. Men varför dröjer man? Det är det som är frågan.
Herr talman, jag tycker att ministern blir svaret skyldig här. Ingen ifrågasätter att återöppningen ska ske på ett ansvarsfullt och smittsäkert vis. Men det går att ha två tankar i huvudet samtidigt. Det går att också se att det finns olika förutsättningar och att man kan se till mer av dessa olika förutsättningar som finns runt om i landet vad gäller publik som andel och inte som ett statiskt tak. Och kulturministern talar om att regeringen ska återkomma med besked när besked nu finns. Till exempel om de planerade vaccinationsbevisen har vi hört från regeringen, som vi ännu inte vet om de kommer komma i tid till 1 juli eller inte. Inget är säkert, och det är ju tyvärr som vanligt när det kommer till den här regeringens besked som rör kulturen och idrotten. Herr talman, vi moderater anser att restriktionerna bör tas bort för de som har vaccinerats. Jämlikhetsidealet har liksom gått för långt när den som är fullvaccinerad ändå ska åläggas samma inskränkningar som om han eller hon inte vaccinerat sig. Vaccinationsbevisen eller vaccinpassen måste tas fram utan dröjsmål. Och idag är det ju den 11 juni. Vad som är mitten på juni, när alltså regeringen skulle återkomma med besked, det går väl att diskutera. Men jag skulle vilja att kulturministern utvecklar resonemangen om vad som kan komma att bli reglerna för större evenemang nu i juli och framåt. Är det att fullvaccinerade personer planeras få tillträde i mer normal omfattning? Och är det att publiktaken blir mer differentierade? Tack. Tack. Annika Engblom, Moderaterna. Herr talman, jag vill tacka kulturministern för hennes andra inlägg som var väldigt belysande för hur många har uppfattat den här situationen. Medan jag lyssnade också till vad kulturministern inte lyssnade till, det vill säga detta är mitt femte inlägg i ett par interpellationsdebatter och jag har lämnat Folkhälsomyndigheten i varje. Kulturministern är fortfarande svaret skyldigt vad som redovisades från Folkhälsomyndigheten avseende just precis det vi diskuterar här just nu vad det gäller större evenemang och framförallt utomhus. Och om det ska redovisas då i mitten av juni, ja då är vi nästa vecka, mitten av juni, 15 juni, då fyller jag år. Kanske jag får en födelsedagspresent med att få något slags besked. Jag kunde inte tänka mig någon bättre födelsedagspresent, inte både till mig själv utan framförallt också till kultur- och idrottssverige som fortfarande väntar på besked. Därför att det är ju det här varför vi ligger på är just tidsaspekten. Tid kostar pengar, tid kostar engagemang, man tappar medlemmar, supportrar går upp i taket när man vill dra igång och titta på evenemangen. Och precis som min kollega Viktor Wernick säger, ingen ska kunna säga att vi moderater inte vill att detta ska ske på ett ordnat och smittsäkert och säkert sätt. Men bristen på besked är ju det som är klon i det hela. Därför att, och också proportionaliteten. Vi pratar om träffsäkerhet. Ja, träffsäkerhet vad det gäller att hantera till exempel stora publika evenemang. Det har ju dessa aktörer. Det har nöjesparkerna. Det har Friends Arena och en stor organisation kring detta. Det har inte Mall of Scandinavia som ligger alldeles bredvid Friends Arena. Där det har där man kan vistas massor av människor och där också smittspridning har skett. Medan man inte får göra det då på ett smittsäkert sätt. Där det finns utarbetade specifika planer för exempelvis Friends Arena alldeles nästgårds. Och just den här proportionaliteten, är det någonting som kultur- och idrottsministern har funderat på? Eller överhuvudtaget liksom reagerat på varför det värderas på det här olika sättet. Därför att bristen på besked, om vi säger nu, ponera nu och förhoppningsvis då att ett besked kommer i början av juli om att man kan öppna på restriktionerna och ha 3000 i publik om det så är på idrottsarenor eller andra evenemang. När kommer nästa besked då? Kan det vara så att det dröjer ända förbi 30 december. Ja, men då har även hela den här sommaren gått för de olika aktörerna. Och det är just på sommaren som det är som mest aktivt. Och tidsaspekten
är så otroligt viktig. Kulturidrottsministern, herr talman, hänvisar också till Folk- och hälsomyndighetens krav, sa kulturidrottsministern alldeles tydligt. Folkhälsomyndigheten har ju ändå rekommendationer. Och rekommendationer är ju sådant som ska läggas in i regeringens samlade bedömning eftersom det är regeringen som ska förväntas styra. Och det är ju det som man får ifrågasätta vad det gäller hanteringen. Bland annat på det sättet som regeringen har hanterat kultur- och idrottsstöden. För att de här taken är för grovhuggna. De är för grovhuggna därför att de gäller olika för olika aktörer, även om de har olika storlek. Det gäller olika för olika aktörer inom näringslivet. Och den här otydligheten är ju det som är så otroligt förstörande för alla de här verksamheterna. Och så vi måste få besked om. Tack. Tack. Magnus Stewart, Moderaternas slutreplik. Slutanförande. Herr talman, Viktor Wärnick, Annika Engblom och jag har alla tre ställt interpellationer till kulturministern som alla handlar om tiden efter coronapandemin eller i slutfasen. Hur kulturen och idrotten åter ska kunna öppna upp igen, få en framtidstro och komma tillbaka till något som är normala tider. Ja, vi hade hoppats på att få höra några konkreta framtidsvisioner från ministern, hur återstarten skulle kunna gå till. Tyvärr måste jag konstatera att vi och alla aktörer där ute inom publik verksamhet får vänta till efter den 30 september för att få veta mer om vad regeringens förslag är. Jag beklagar det här, och då speciellt och alla utövares vägnar. Tack för ordet. Tack. Kultur- och demokratiministern. Ja, tack herr talman. Om jag ska börja kommentera vad Annika Engblom sa om Folkhälsomyndighetens föreskrifter, så stämmer inte det att det är något som regeringen borde fatta beslut om. När vi har pandemilagen så ger vi då Folkhälsomyndigheten i möjlighet att utfärda föreskrifter kopplat till pandemilagen. Till exempel skarpa krav på avstånd mellan sittplatser. Det kan också handla om andra typer av detaljregleringar. Jag tycker inte, herr talman, att det här är något som regeringen borde fatta beslut om. Jag tycker det är klokt att vi har en expertmyndighet som fattar den typen av detaljbeslut. Det möjliggör ju också för en större flexibilitet i en återöppnande fas. Och jag har aldrig hört i den här kammaren att Moderaterna föreslår att vi ska ta tillbaka den föreskriftsrätten från Folkhälsomyndigheten. Det gjorde mig lite förvånad att höra den kommentaren. Med det sagt, redan för ett antal månader sedan i april så presenterade Folkhälsomyndigheten en skiss på hur de här olika stegen för publika sammankomster och evenemang ska kunna stegvis återöppna. Det har varit siffror som har varit kända relativt länge. Sen fick ju Folkhälsomyndigheten i uppdrag att återkomma med en samlad plan, ett förslag till regeringen på hur en återöppnande ska kunna ske. Både sånt som gäller beslut som regeringen fattar och sånt som gäller beslut som Folkhälsomyndigheten fattar. Och sen har ju regeringen också presenterat en sammanfattning av den planen och hur regeringen på grundval av den input man har fått från Folkhälsomyndigheten, men också såklart från andra myndigheter och även dialog med olika aktörer, landade i. Och det innebär att vi nu äntligen har en hyfsat tidsatt plan som baseras på indikatorer. Det finns ingenting som tyder på i nuläget att vi inte ska kunna ta steget in till nivå 2 första juli. Sen exakt datum, ja men det behöver vi naturligtvis invänta Folkhälsomyndighetens bedömning på. Har de här olika indikatorerna inträtt och ser den samlade bilden ut som? Man har ju velat ha en stabil utveckling, har ju Folkhälsomyndigheten också pekat på, innan man definitivt tar steget. Men jag vill återupprepa igen, det finns ingenting som tyder på att vi inte ska kunna ta det steget i juli. Vi har en väldigt positiv utveckling nu av smittspridningen, av beläggningen inom sjukvården på IVA. Men jag vill ändå understryka att det är ju fortfarande ett skört läge. Hör man vittnesmålen från sjukvården så är det ju inga positiva tongångar. Och jag vill också här, mitt när vi nu pratar om återöppningen inför hösten, som jag ju är väldigt besjälad inför, påverkar vårt kulturliv, vårt näringsliv, vår idrottsrörelse enormt, så måste vi också ha i beaktande att det kan komma bakslag eller oväntade situationer vi ska kunna och behöva hantera.
Herr talman, när det gäller att ge tydliga besked och i tid så undrar jag vad moderata riksdagsledamöterna där menar. Det blir ju lite svårt att fatta beslut om huruvida vi har inträtt i nivå 2, om de här indikatorerna har uppfyllts innan vi är där och har kunnat göra bedömningen och innan vi har fått den bedömningen från vår expertmyndighet. Sen när det gäller hur vi ska kunna öppna upp för lite större evenemang, eventuellt med vaccinintyg, att använda sektionering, så är det här frågor jag har diskuterat noggrant med branschens aktörer länge. Och inte minst för de lite större arenaidrotterna eller för den delen konserterna, så skulle ju inte minst sektionering vara ett väldigt viktigt verktyg och något som ganska snart skulle kunna också iscensättas. Vad gäller vaccinationsintygen så tycker jag också att vi måste ju ändå vara överens om att det handlar ju inte om jämlikhetsaspekter enbart, utan det är också i hög grad en smittskyddsfråga. Jag och jag vet att också Folkhälsomyndigheten följer utvecklingen runt om i världen, de olika tester som har gjorts. Och det är naturligtvis från mitt perspektiv den viktigaste frågan som behöver bedömas. Och jag har hela tiden sagt att kan vaccinationsintygen användas för att snabbare öppna upp kultur- och idrottssverige, ja men då ska vi självklart överväga det. Men där har också regeringen sagt att vi ska återkomma med besked. Men jag kan garantera riksdagsledamoten att jag jobbar hårt för att kunna ta steg framåt för att återöppna kultur- och idrottssverige på ett smittsäkert sätt. Tack. Tack. Viktor Wärnick, Moderaterna, slutanförande. Herr talman, det är uppenbart att regeringen har gjort många felgrepp under coronapandemin. Det har vi sett och det har hela det svenska folket sett. Och nu måste det väl ändå vara dags för regeringen att byta passivitet mot proaktivitet, kan man tycka. Återöppningen av det svenska kultur- och idrottslivet är efterlängtad och många professionella arrangörer står redo att ta ansvar. Igår hade 6 037 543 vaccinationer blivit genomförda i Sverige. Hälften av svenska folket är vaccinerat och nära nog en fjärdedel är fullvaccinerade. Vi går mot ljusare tider, men regeringens senfärdighet är densamma nu som då. Man agerade för långsamt när testkapaciteten behövde byggas upp under förra våren. Man var för långsam med att stoppa smittan från att breda ut sig i det svenska samhället. Man var för långsam med vaccininköpen som hade kunnat bidra till att målet om att hela den svenska vuxna befolkningen skulle vara värdevaccinerad nu till midsommar hade uppnåtts. Och man är långsam nu igen. Och jag vet att Sverige kan bättre än så här. En stilla undran blir dock om den här regeringen kan bättre än så här. Det blir upp till väljarna att avgöra senast i september 2022. Jag vill tacka för den här interpellationsdebatten. Tack. Tack. Annika Engblom, Moderaterna, slutanförande. Herr talman, kultur- och idrottsministern. Idag börjar EM i fotboll. Och jag som är en stor fotbollsälskare och också tidigare utövare, liksom hela min familj och till och med min farbror som spelade tillsammans med Puskas en gång i tiden i det ungerska landslaget, så glädjer vi oss mycket åt detta. Allsvenskan tar paus förstås för detta. Allsvenskan som ju också omfattas av de största arenorna. Superettan fortsätter under rimliga former och också Superettan kan också med de publikrestriktioner vi har nu, men framförallt också om vi har nu möjligheten att öppna, eller om regeringen öppnar möjligheterna för publik, antar de 3000 i början av juli, så kan man förhoppningsvis rädda en någorlunda säsong. Men för de stora arenorna är det fortfarande väldigt osäkert. Dessutom så är ju då Folkhälsomyndigheten, nu nämner jag det ytterligare en gång, besked att man ska kunna återgå till full verksamhet då i slutet av september om alla indikatorer faller in rätt. Steget mellan 3000 och full öppning är ju väldigt stort.
Därav mina farhågor som jag uttryckte i mitt tidigare inlägg om att en ytterligare öppning kan dröja just för att steget är så stort. Det här borde regeringen och kultur- och idrottsministern överväga. Om jag återgår till min fråga ursprungligen i interpellationen, så var det just det här med en mer flexibel plan och när en sådan i tid skulle kunna förväntas presenteras. Och om regeringen, rättare sagt kultur- och idrottsministern, äntligen skulle vara intresserad av att nu lyssna till de specifika arenaplanerna som ju faktiskt bland annat svensk elitfotboll har lagt fram. Jag har tyvärr inte fått något svar på det. Vi är alla involverade och vill självklart att återöppnandet ska komma till stånd så snabbt och så bra som möjligt. Och jag vill passa på att tacka för denna debatt. Tack. Kultur- och demokratiminister Amanda Lind, Miljöpartiet, slutanförande. Tack, herr talman. Jag har lyssnat på aktörerna genom hela krisen. Ett av skälen till att vi nu har gav Folkhälsomyndigheten uppdrag att både bedöma möjligheten till vaccinintyg för större evenemang men också sektionering och snabbtester. Det handlar ju om att det här är ingredienser som sektorn skulle tycka vore mycket bra, inte minst för de största evenemangen. Och som vi behöver ha med. Och så jag delar Annika Engbloms syn om att det är ett stort steg. Och det är också naturligtvis ett av skälen att vi ger det här uppdraget. Skulle det finnas möjlighet för en sektionering till exempel, skulle det ju då finnas möjlighet att i olika arenor, både inom och utomhus, ta emot lite fler personer och publik under någon del av nivå 2. Och det kommer vi återkomma med besked så snart vi har ett sådant. Jag vill också liksom understryka att jag tycker det är viktigt att det nu finns en plan för avveckling av restriktionerna. Även om vi, som jag sagt tidigare, måste ha en beredskap också för att det skulle kunna ske saker längs vägen. Men bedömningen är ju nu att vi under sommaren stegvis ska kunna lätta på de här restriktionerna och också lyfta dem helt under hösten. Och jag vill också understryka att det har varit en viktig utgångspunkt för både mig och regeringen att både barn och unga, att våra grundlagsskyddade fri- och rättigheter ska ha bättre möjlighet. Väldigt glad att vi är där nu, och det är glädjande att se den framåtblick som faktiskt finns nu inom sektorerna när man har den här planen att förhålla sig till och börja kunna planera och förbereda. Det har varit kraftiga inskränkningar för inte minst kultur- och idrottslivet under lång tid, och vi vet alla vilken stor betydelse de här verksamheterna har för ett öppet och demokratiskt och levande samhälle. Jag tackar för debatten och återkommer. Tack. Tack.